Här har vi då Ardina Simonsson och Evelina Eriksson Forsbacka från Örebro, Team Crutch. Och vi är på Pony-SM i Team Chasing på Katthagen utanför Skara. Och starten har gått. Oj. Vi zoomar ut lite, hur har vi för långt isär. Ni ska hålla ihop, det är team. Så det är lättare att filma. Där, nu ska vi se då. Nu, där samlar de ihop sig och hoppade. Och så skakar jag som en gammal gubbe. Ja. Och där ska de upp och runda. Och så hoppar de krysset. Det var ett sånt dubbelkryss som de hoppade ner. Och det var ett enkelkryss. Och nu kommer de upp här och ska hoppa den häcken här som jag har mitt i bild nu. Och där hoppar de samtidigt. Jättefint, så. Nu ska de in i follan. Där. Och där gick de ut igen. Ja, det funkade nog så då. Vi samlar ihop dem lite där. Så. Ska de ta en sån sväng. Och så lilla rosa där. Och den lilla krysset där. Nu ska vi se om vi kan gå ifrån lite där. Där in mellan buskarna. Och så ska de ner. Där ligger ett vattenhinder där bakom träna där nere. Såg ni att det försvann en häst där? Det var där knappt att man såg det. Vi ska göra så här. Ska vi se om vi kan få dem att dyka upp där någonstans. Där kommer hästarna tillbaka från vattenhindret. Som ni ser så dammar det redigt. Och det kan bero på att det inte var så mycket vatten i vattenhindret. Nu kommer de där bakom grenarna. Och där skulle de hoppa. Där hoppar de en. Och hoppade två. Och nu flåsar de förbi här. Full fart. Ska de hoppa den häcken tillsammans. Och det gick ju bra. Vi zoomar in lite. Ser de ner där. Och hoppar de den häcken. Oj, nu försvann de i bild. Nu är det full galopp. Så, och så ska de över ett rör. Där var röret. Och där var mål. Ja, får vi tacka Team Crutch för detta.